Servitrisen kom med förrätten. Jag fyllde munnen med stora tuggor sallad för att slippa prata. Visst kunde det bli en bra story om jag började kritisera polisledningen för det som hände i Nox. En kvinnlig lagens väktare i den mansdominerade poliskåren är mer observant på felgrepp. Men även om jag ofta riskerade min prestige under brottsutredningar var jag inte beredd på offentlighet. När jag svalt färdigt upprepade jag min ståndpunkt för Kivimäki. Ja, det var synd. Jag som trodde att vi kunde hjälpa varandra. Hur då? Jag har hittills inte velat svika Elinas förtroende eftersom det gäller något som hon berättade bara för mig. Men jag har tänkt igenom saken och inser nu att det kanske kan förklara mordet på henne. Som vanligt talade jag först och tänkte sedan. Du säger alltså att du kan avslöja motivet till mordet på Elina om du får intervjua mig. Och du ska snacka om moral. Jag reste mig, sköt undan min salladsaschett så att den välte Tarjas ölglas. Du är välkommen till Esbo polisstation för att diskutera motiven till mordet på Elina Rosberg. Passar torsdag 10:00. Du gör klokt i att komma, för gör du inte det så rekvirerar jag en häktningsorder med motiveringen undanhållande av bevis. Ha en fortsatt trevlig kväll. Elva. När jag rusade ut på Alexandersgatan spottade himlen regnblandad snö i ögonen på mig.